Sommarsnacket i FBK Play presenteras av Karlstad Energi och... Hej, Christer med personal här. Njut av sommaren. Handla i vår nätbutik, maxikarlstad.se. Det är både synd och... Det närmar sig sommaren och här sitter det två redan brunbrände människor, Johan och Peter. Tänkte prata lite grann om ert äventyr tillsammans som ni ändå har haft det här året. Som någonstans började i Åbo. När vi åkte och träffade våra finländare då. Hur har relationen varit er emellan under ditt första år och ditt första år som eran poster? Johan får börja tycker jag. Han la över den på mig. Ja, men jag tror jag sa till Peter här, det är någon vecka sedan. Du tänkte du på att igår var första telefonfria dagen, vi inte haft ett samtal med varandra. Så att det är väl ungefär så nära vi lever varandra i vår relation. Det är ju varje dag. Och... Så det går ut för mig nu. Ja, precis, då undrar man nästan när man inte pratar på en dag. Hur kan diskussionen gå då? Nej, men det är små saker. Ibland är det bara att ringa och stämma av läget. Och om inte jag har varit på plats här, varit iväg någonstans, så kanske behöver kolla så att alla är friska och krya och hur läget är med gänget och tvärtom. Och kan bara stryka under på att det har varit ett fantastiskt år. Och jätteskoj att jobba med Johan och den övriga ledarstaben. Så att jag tycker att vi har fått ihop ett härligt gäng där nere. Och jag tror att det smittar av sig och märks när man kommer ner i omklädningsrummet att ledarstaben, och då tänker jag på materialgänget och medicingänget också, trivs väldigt bra ihop. Så att det är väl, det har varit en målsättning från början att få ihop det på det sättet att det ska vara högt i tak och jäkligt skoj. Och sen när vi gör det, då gör vi det på riktigt och går in i hockeybubblan då. Men däremellan är det rätt viktigt att man får roligt och lätta lite på trycket ibland. Men om vi återgår till den där resan dit, jag tänker mest att den ligger hyggligt i början i tid på fjolårssäsongen. Hur tänkte ni där? Hade ni några visioner om hur det här skulle bli, eller blev det bättre än vad ni trodde? När allt satt igång liksom. Ja, men som idrottsman, man vill ju våran gemensamma nämnare är att vi alla vill ju vinna. Sen i den processen som vi är i som förening, och det har vi diskuterat väldigt mycket sinsemellan. Inte bara jag och Peter, utan det är alla i ledarstaben egentligen. Så ja, men om man lagom bra, kan man säga så. Ja, det känns inte rätt att säga lagom bra, för man vill vinna, men vi tycker ändå att vi har vänt, vi har vritt om skeppet lite grann. Vi spelar en ishockey som är mer att man ska ha puck och kunna ställa frågor till motståndet. Och sen Peter har gjort ett jättejobb vid sidan av med han kom in ny ifrån sin horisont och ska bygga upp relationer med agenter och spelare. Och det har vi fått svart på vitt att vi har vritt om den båten lite grann också, tycker jag. Ja, men det är väl det största kvittot vi kan få, att värmlänningarna och övriga kommer till arenan och vill se på vår hockey och trivs här. Och det... Och hade vi 11-1200 i snitt mer på matcherna. Och det är ju som Johan säger, det är ju såklart hockeyspelandet och upplevelsen med Kemi i spetsen som bidrar till det. Så att det är många som ska ta åt sig. Men det är väl den ultimata, tycker jag, att det pratas hockey i Karlstad
på ett häftigt sätt. Och då blir man varm och glad inombords. För det är därför vi håller på. Ja. För att göra människor glada och vinna. Så är det. Men i din roll då som fick gå in i det här och få en relativt orutinerad tränartrojka på den här nivån, ska vi säga. Kände du någon oro då, eller? Nej. Eftersom det var ditt första år också, att vad blir det här? Nej, det gjorde jag nog inte, utan nu hade jag haft förmånen och känna Johan tidigare och sett han i aktion på förvisso inte den här nivån, men ja, sett han i aktion på ungdomssidan och juniorsidan. Och han hade ändå varit med ett år här uppe i A-laget. Ante fanns kvar. Masken var kvar. Vi tog in Gerion. Visste direkt att den gruppen skulle fungera väldigt bra. Ante och Pennan och Masken hade jobbat ihop. Och Gerre som vi kallar han kom in. Som också Johan känner sedan väldigt lång tid tillbaka. Så att där kände vi att gruppen... Så att, nej, det var aldrig någon oro så. Tvärtom. Det kändes... Och ja, för vår sida och att vi bägge var nya rookiesar på våra positioner tror jag inte gjorde så mycket, för då därför pratade vi väldigt mycket. Ja, jag tänkte om det kanske har hjälpt varann och jacka i uppåt eller? Ja, för min del har det varit jättebra med Johan, för att vi har stött och blött en hel del. Det har vi verkligen gjort, så att jag är tacksam att han har varit vid min sida. Ja, och det där är ju ömsesidigt naturligtvis. Det är ju... Och det var väl som Peter inne på. Okej, vi har vritt om kartan lite, spelar en annan ishockey. Bygger relationer på alla sätt och vis med allt och alla. Och det är ett betyg också till hela organisationen. Det är inte bara sporten. Jag tänker på driften som byter sarg här nere just nu när vi sitter här. Och, ja, jag tänker på kontoret och alla som är en del av Färjestad. Framförallt supporters runt om i landet. Det är ju... Ja, det är stort. Mm. Om vi lämnar det som var och ser framåt, ska vi snart gå in i en liten ledighetsperiod. Är ni nöjda med det ni har sett killarna prestera på träningen hittills? Rapporter från Anders har ju sagt att de är på hugget. Ja, jag tror att det viktigaste är att Anders liksom är på fullt allvar 100% med oss hela vägen. Och då tänker jag liksom kalenderåret runt. Och killarna har, som har jobbat med Anders tidigare, det tar ju tid, allting är tid. Och det tar tid att sätta saker och hans träning. Alla små detaljer, alla små moment. Så de som har haft honom, ja, man adderar liksom en pusselbit till och man tar steg där också. Ja, för så är det väl som vi upplever att man jackar i. Man startar upp på en lite högre nivå i år för att grabbarna känner till vilken träning som bedrivs. Och sen de killarna som vi har fått in från olika ställen, Jesper från Skellefteå och Linus från Djurgården och några till, vana att träna och träna hårt och ta med sig den attityden, inriktningen hit också. Så att det känns jättebra och att alla är på plats och fått ordning på bitarna socialt innan vi går på is där i augusti. Också en viktig pusselbit, man slipper hålla på med de bitarna där och då, så man kan fokusera på träningen och hockeyn fullt ut då. Så att alla är på plats utom våra tre ifrån Finland då, så att de dyker upp där i slutet på juli. Så att, men de har vi ju styrt upp allting till och två av dem har varit där förut, så att det känns helt i sin ordning. Så att positivt. Ja, ni gjorde ju en resa till Finland i år igen och träffade Sallinen. Med den signingen så ser väl centerlinjen hyggligt stark ut, jag vill säga, på pappret. Hur är det att ha som verktyg när du nu går in i nästa säsong här? Ja, enbart positivt. Det är kanske många som funderar på hur vi tänkte när vi gjorde det här. Men när vi tittar på fakta och statistik så vet vi att en till två spelare har vi borta per omgång vi spelar. Vi vet också att Fabian med största sannolikhet ska iväg och spela ett junior-VM. Men sen är det så här också att jag menar, det vi kanske kände att vi saknar lite grann, det är konkurrensen och trycket förra säsongen.
Så det, och står du inte ut med konkurrens på den här nivån, då har du valt fel arbete. Så att vi har en på pappret en bra, riktigt bra trupp. Jag förklarar lite då för folk som inte känner till det. Det finns så många platser och så är det alltid två, om alla är friska, som inte får byta om. Hur höjs den där intensiteten då i mellanmatcherna? När du har för mycket människor helt enkelt att plocka med? Ja, jag tycker egentligen att det blir mer kreativt hur man ska tänka som tränare, både för mig och även för Ante och Jeron. Och kanske mer likt, om man jämför med fotbollen, så har du har två älvor att kunna spela. Du har liksom två spelare på varje position, och sen tror jag de jobbar väldigt så att vad möter vi för motstånd idag? Då kanske vi ska använda lite mer av den här ingrediensen. Och nu är inte vi så många, utan jag är inte det minsta orolig för att det liksom ska vara att vi är någon övertalighet. Ja, vi räknar på forwardspelet, hur många vi hade använt. Vi använde 21 ombytta förra året, vilket innebär att det är 7 till ifrån 14. Mm. Så att jag tror det var 20 som fick istid. Så att vi vet att det är tufft. Men tittar vi historiskt också, när vi har spelat hockey längst och vi har jublat på torget, så har vi haft en central linje. Allt ifrån Thomas Rundqvist och Bengt Åkes tid till Jörgen och Matte fram till Valle och company. Så att Färjestad BK och centrar är en viktig ingrediens för centrallinjen. Så är det bara. Och det tycker jag att vi har gett oss själv förutsättningen att ha i år. Så det känns jäkligt tryggt, om vi ska vara ärliga. Och det är klart att det blir ett annat tryck på träningarna om det är 14 friska som vill vara med och slåss. För att ingen vill sitta här uppe där vi sitter och titta på matcherna. Så är det. Du vill vara där nere och slåss. Om vi pratar lite grann om de nytillskott som kommer att spela med oss. Ta en sån som Daniel Wiksten till exempel. Hur gick tankarna när ni tog hit honom? Ja, men Daniel har ju visat de sista åren att han är en målskytt och en bra SHL-spelare. Så det är vår uppgift att krydda han ännu mer och se till att han får spela med rätt folk och får spela powerplay och få göra mål. Och det är klart att vi tappar vår vän Mikael Lindqvist till New York Rangers, så att vi vill ju såklart att Daniel ska komma in och göra mål för Färjestad, och det har han gjort tidigare, så att det är väl vår uppgift att ge möjligheten till det. En snabb häftig forward som kan göra lite spektakulära saker där ute och gjort en del häftiga mål i SHL. Så det hoppas att han ska bjuda på här också. Det känns som att han alltid har gjort mål när vi har spelat mot Örebro. Det känns som att alla gör det. Ja, men det är några stycken sådär. Jesper är ju en annan som känns som att han alltid ställt till det för oss. Det är skönt att han är i vår tröja nu. Ja, han får gärna fortsätta göra lika mycket mål som han gjorde mot oss. Ja. Här i arenan då. Mm. Hur är det att jobba med de här nya då, Johan? Liksom något närmare kanske? Jag har inte jobbat så jättemycket med dem nu under våren faktiskt. Utan jag har haft något samtal med dem och mest iakttagit när Anders har varit igång. Då, så att, men de vi pratar på nu, de namnen, det är rutinerade killar. De vet ju precis vad det handlar om. Och, ja, bra människor. Jag pratade med Axel Ottosson, kommer att få läsa lite en artikel om honom längre fram i sommar. Där han sa att, jag vet att Adam Werner berättade för mig att de hade haft sina duster på träningarna i Björklöven under fjolåret. Och först ställde jag den frågan till honom att, han kan bli lite grinig, sa han. Men det är ju bara en bra egenskap, kan jag tycka, det här. Och han hade ju ingen ambition att vara någon fjärde center heller, kan jag säga. Han gjorde en fantastisk säsong, Axel, förra året, och det ska han ju kliva in med det självförtroendet här också. Och det är jättespännande att se en sån kille, hur han tar sig an uppgiften här. Så att, det ser vi fram emot. Men i ditt snack när du pratar med nya spelare, och om man tar storyn med Lindqvist som kommer hit från Allsvenskan och gör en sån succé i den här miljön så att han försvann direkt. Ja, men är det, alltså, om vi pratar införsäljning, är det en bra egenskap för en förening och att du är en sån brygga? Oh ja, absolut. Det är det ju. Får du hit människor som utvecklas i den här miljön, så är det ju lättare
nästa varv vi ska gå ut och försöka få hit människor. Så att det är jättebra när folk lyckas. Sen är det klart att det hade varit gott att få linkan ett år till då. Men nu är det så. Så du bara önskar en lycka till. Så att en verksamhet som kan slussa spelare till NHL är ju, ja, det är ju fantastiskt bra att ha en sån verksamhet. För det är ett kvitto på att det är många som lägger ner och gör det bra. Så att det är nyttigt för oss. Det verktyget du har fått till handa av chefen här och det du har att jobba med under vintern, känns det som att det finns lite att ta i det? Eller är det en bra påse folk? Ja, definitivt så är det. Sen det har jag alltid sagt att jag tycker en del av tränarskapet är också att Peter är inne på miljö. Att man har ett fräscht syre i en miljö. Och vår miljö här, vi vill ha, det ska vara bra syresatt och det ska vara utvecklande och en utvecklande miljö helt enkelt. Och där tycker jag vi har tagit steg och vi har utvecklat vårt spel. Och det gäller detsamma att vi jobbar med våra individer på samma sätt, att utveckla dem. Så jag tycker vi har hela tiden sökt efter att i våran process över de här åren som föreningen har lagt som vision att ta steg. Och jag tycker, ja, där vi, det är mycket sådana samtal som är under säsongen också. Du, vi skulle kunna ta honom, Johan. Passar han in? Vi kommer kanske bli av med honom. Och det är hela tiden, den där dialogen, den det kan ju vara direkt på morgon. Vi är bägge morgonmänniskor, vi är uppe tidigt. Så att det kan, första samtalet kan vara att det har skett något på kvällen innan. Och så det där pågår hela tiden. Men ja, vi har en bra balans i våran trupp. Den ser intressant ut. Vi pratar så mycket om nyförvärv, men vi har ju också en hel del människor som är kvar här sedan i fjol som också antagligen utvecklas till det bättre. Har du några som du kan peka på att jag tror att den här blir än vassare nästa år? Ja, jag tror definitivt att flera killar kommer att ta kliv. Jag tänker på, ja, men Johan Ivarsson tycker jag var jätte, det var också en kille vi såg. Vi såg han i Bofors, när han mötte Bofors med Panten där och vi följde honom, vi tittade och sen, ja, men nu måste jag tänka till här om det var Grundel som vi fick definitivt att han skulle ha. De var borta, va? Ja, men då slog vi till och sen, ja, men en härlig skånepåg som kommer hit med ett leende på läpparna och är ambitiös och vältränad. Påminner lite om Westin, kan jag tycka. 94 kilo tung men väldigt rörlig, spelande back och kan vara fysisk också. Så han, skulle jag vara forward SL så ska nog titta om han är på isen när jag ställer upp. Ja, det tog bomstöpp några gånger här under säsongen. Fantastiskt häftigt. Det var länge sedan vi såg sådana tacklingar. Ja, det var häftigt var det faktiskt. Att, och just vad ska vi säga, de här spelarna som vi har. Ibland så kanske man glömmer bort vad vi har för duktiga spelare. Jag vill lite dit att jag vill komma för att det är alltid snack om han och han är ny och vad ska den göra. Men vi har Joakim Nygård som är en av de absolut bästa spelarna i SHL. Som kväll efter kväll sliter som ett djur där ute och visar att han ska vara med och slåss som en landslagsplats. Jag menar, Jocke Nygård kanske kunde ha åkt och spela i Nordamerika men väljer att vara kvar i Färjestad BK. Vilket är skithäftigt. Så Jocke Nygård är en stjärna i SHL. Ja. En stor stjärna. Och det ska vi tala om för Jocke, för att Jocke glömmer bort det själv ibland. Så att, kanske inte är den killen som framhäver sig själv alldeles. Nej, han är försiktig. Men på isen tar han för sig. Men Jocke är en blivande stor stjärna i svensk hockey, absolut. Ja, jag håller med Peter helt där. Alltså Jocke är, han är det, för oss som organisation är kanon att ha han kvar, va. Sen ska jag inte tänka på produkten SHL, så det är en attraktion att gå och kika på en sån spelare också. Sen tänker jag på, vi har ju flera, jag menar, jag tyckte Per Åslund hade en jättebra säsong. Och Lillis lika så med flera, va. Och, tänker på Alexander som fick halva säsongen spoilerad på grund av skador. Som brinner av revanschlusta. Och han, ja, det blir bara som ett halvt nyförvärv där. Ja, så är det ju. Helt klart. Så att,
nu missar jag halva säsongen och det tog ju en stund innan han kom i fatt och kom upp. Nu har han fått varit frisk under sommaren och fått träna i fatt. Mm. Så att jag tror att får se en helt annan Alexander Johansson den här säsongen. Så att det kommer nog brinna lite i ögonen på honom. Ja, sen har vi ju Ryno, jag menar, den bästa servitören i ligan. Ja, flesta sist, ja. Mm. Så jag håller med dig, det. Och Johan, med den investering han har gjort i sin kropp liksom, och som har gjort att han fortsatt kan spela på den här nivån. Det, så vi har ett spännande lagbygge på gång. En annan som gjorde några artisterigrejer förra säsongen, det var ju Ted Lennström. Frölunda borta och ja, straffen i Linköping. Jag tror vi hoppade där uppe på pressläktaren när Teddan gjorde den där dragningen så att maskens kostymbyxor gick sönder. Så att, men säg inget till någon. Nej, men Teddan ska vi fortsätta att vrida på så att han driver upp pucken och åker skridskor. Nu hade han ju olyckligtvis lite problem med en fot förra året som han har åtgärdat, så att han känner redan att det är mycket mycket bättre, och när Teddan har tryck i benen så är en häftig hockeyspelare också, som han kommer ta kliv. Så att nu sitter vi och håsar upp väldigt många här, men det som Johan säger, det är därför de är här, vi tror på dem stenhårt. Så att och de är, Johan och Teddan är unga killar som kan ta ännu ytterligare kliv såklart. Martin Johansson var tillbaka i Färjestad och gjorde sin första säsong efter återkomsten i fjol. Vad tror ni att han har en högre växel att lägga in nu när han liksom har landat och liksom kom in i det spel vi gör? Och... Jag tror absolut Martin kan ta ett kliv till. Förra året var det lite nytt med lite hus och bygge och renovering och ja, allt möjligt runt omkring. Så att... satt ner alla bopålarna på plats, fått ordning på de bitarna, så att jag tror att får Martin fokusera på hockeyn och träningen och sådana saker, då tror jag att vi har Martin i storslag under säsongen också. För det är klart att Martins skott och den farten och intensiteten som han spelar med, det ska vara bra SHL-klass på Martin, ja. Det är skönt vara att Åslund förlängde och tycker att han gjorde sin bästa säsong på väldigt länge i fjol. Ja, nej, vår ambition hela tiden har ju varit det att vi vill ha Per i vårt lagbygge. Han är användbar överallt än. En komplett hockeyspelare. Väldigt intelligent och duktig på fast puckar i sin forecheck. Och, ja, tittar vi där på speltid på forward så är han alltid i topp. Han spelar ju boxplay, powerplay, han får gå in som center och vikariera och ja, tar vi ut målvakten så är det in och ska vi försvara så är det in. Så att han är en slitvarg faktiskt. Så att, en gubbe. Börjar slitvarg gubbe. Han har gjort det 34 säsonger. Ja, Nej, det vart ju lite glada miner på några av spelarna när Marcus Svensson kom in. Ja. Ja, så att det slapp ju några var äldst där. Så att, Vart andra glada miner också när vi såg Marcus Svensson när man ser han i fysträning. Det... Ja, riktigt läckert. Ja, vad tror ni där då med Adam och Marcus? Hur... Jag tycker det är ett väldigt spännande par. Otroligt spännande. En ung, hungrig som vill vara uppåt och en rutinerad vinnare som sist han var i Sverige vann och varit utsett till bästa målvakt. Har varit i Ryssland i 2 år. Kommer hem och kommer vara jättebra här också, helt övertygad. Så att just kombinationen och just åldersmässigt och sådana saker så tror jag att det kommer bli riktigt spännande. Han hade ju faktiskt en dålig smak att fira SM-guld på den här isen. Fast i fel lag då. Så är det ju. Så att han får gärna göra om det i rätt färger. Så är det ju. Det ser vi gärna fram emot. Så att det är väl just... Han ville hit, Marcus också. Ja, verkligen. Han kunde säkert ha varit kvar på andra ställen och om han hade velat ha andra utmaningar. Men det var Färjestad som han brann för. Så det tycker jag är lite roligt när killarna verkligen uttrycker sig så också och kommer hit på det sättet. Då blir man också glad. Märker ni av någon skillnad i snackat om just Färjestad när ni har kontakter med andra utanför vår lilla bubbla här, eller? Jag märker av det, absolut. Det gör jag. Och det är
det är därför vi har fått hit några av spelarna, för att vi spelar en sån hockey. Vi spelar med den farten och den, vad ska vi säga, uppfinningsrikedomen i offensiv zon och sådana saker. Så att, och plus att det är en himla härlig stämning och sådana saker. Så att det är många delar som spelar in. Men ja, det är positivt och det pratas positivt om Färjestad utanför de här vägarna också. Och utanför de värmländska skogarna. Så att det är mycket, mycket roligt att ha kontakt med människor utanför vårt land. Och det har ju du märkt lite här och var när du har varit iväg också. Få lite pårop. Ja, men så är det väl. Oavsett om man är på Ica här i stan. Så allt är... Eller i Sälen. Ja, eller i att man... Det kom en bild. Ja, när jag mötte den i... Jag och Eron var uppe åt längdskidor där efter säsongen. Och då var det en som stannade mig i spåret. Jag är supporter från Uppsala. Jättekul att se eran säsong. Liksom. Och det är klart att det värmer. Och det är ett betyg som alla som är en del av Färjestad ska ta till sig av, tycker jag. Men hur känns det då, att det bara stoppar någon i ett skidspår mitt ute i skogen och säger att fan vad jag håller på er liksom. Är det inte märkligt? Ja, första frågan från honom var, när börjar ni träna, Johan? Ser du inte det, sa jag. Så det... Kommer du att vara på en annan del sätt nu när du går in i den andra säsong som huvudtränare, när du har fått lite vana på det? Tänker med hockeybiten har du haft koll på, men resten? Nej, jag tror jag kommer vara likadan. Och skulle jag inte vara så, se till mig. Ja. Ja, men det kanske vissa saker kanske man känner igen lite grann. Det är trots allt första gången som du har fått en TV-kamera. Ja, i ansiktet 3-4 gånger i veckan. Men det är klart att det blir lite påfrestande, såklart. Så att det kanske blir ett annat lugn. För det, så kan jag känna att man har gjort vissa saker en gång. Så att då känner man sig kanske lite lugnare. Men inte mindre hungrig och sugen och engagerad. Utan man kan lägga ännu mer kraft och vara på. För att man kan hushålla lite med krafterna på ett annat sätt. Hur är det med franskan då? Franska, ja, där vart jag överrumplad på riktigt. Den såg jag inte komma. Och men det är väl som Peter säger, att man har vanor, att man återupprepar saker. Vi pratar ju mycket om repetition i spelet och så. Det är väl samma sak vid sidan av liksom, att man, ja men jag vet hur det här fungerar, och ja, om det nu skulle vara en anspänning så kanske man inte behöver exakt samma anspänning då, eller. Det blir ingen grej av det liksom. Nej, alltså nej. Man är så jäkla koncentrerad när det väl är dags. Och det enda man vill är att spelarna och sin omgivning ska må bra. Att vi presterar bra. Och man sätter stor koncentration på det egentligen. Vad händer i sommar då? Vad ska ni fördriva tiden med när ni ska ses? på några veckor. Ja. Eller det kanske ni ska. Ja, då gör vi så här att då åker jag med min fru till Gotland. Så grillar vi lite. Tar en golfrunda. Ja. Sen blir det nog så att Pennan får ta ett varv på hockeyskolan där på Gotland också. Så att han får ta med sig skridskorna. Så är det faktiskt. Och vara med en liten stund där ute. Så att det blir jätteskoj. Får komma ner på besök. Och jag kommer vara hemma ett par veckor där på Gotland då. Träffa lite folk och kanske spela en golfrunda och kanske se om man kan bada i Östersjön eller om det är för kallt. Hur många dagar gjorde du på Gotland under förra säsongen? Jag var hemma 9 dagar på Gotland på 9 månader. Så att, ja. Du har inte bytt lås. Nej, jag kom in i huset faktiskt. Så att det är ju skönt ändå. Så att, som tur var så kommer hon hit ibland och hälsa på. Vi fick en vecka tillsammans förra veckan på Cypern, så att vi får försöka sy ihop det. Men klart, under säsong så är det full rulle. Och det är skithäftigt. Det är som det ska vara.